Norrby köpcenter. Det är hit alla norrmännen kommer och lägger in alla sina pengar. Och en annan svensk också. Det är klir, klir, klir. Det är vad det som handlar om här. Alltså. Var dag, tidlig med söndag, visste du det? Ett mammons tempel med andra ord. Ja, men vi kan inte stå här, vi må in. Vi må in. Ska vi gå? Vi må in. Ja. Vi tar vår okay. Ja! Yeah. Ja, du är ju handlare idag du. Ja. Är det något speciellt du på jakt efter? Nej, nej, nej. Vi har bara tagit en tur. Det är dåligt väder på hytta, vet du, och då tar vi en tur ut. Ja. Så enkelt är det. Vad är det du hoppas att du tänker på prisen och sånt? Vad är det som lönar sig att köpa här i Sverige egentligen? Ja, det är väl en massa ting det, men nej, alltså ja, en ser inte så nöje på prisen, syns jag då. Nej, gör inte det. Nej, inte så allmänt. Den hör ju stadigt om att det är väldigt många som reiser till Norrby. Jo, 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 jag ska inte nekta för det. Jag har varit här någon gång, jag är inte det, men det är närmast för att den tar sig en tur, vet du sånt, men inte har något att göra i sommartiden. Vad är det du är på jakt efter här idag då? Nej, nu driver jag handeln in lite kött till en dop. Okej. Okay. Med lite extra kött. Men du är flink att tänka pris? Nej, både och. Jag försöker i alla fall att se lite på prisen. För det är ju lite liksom känt att det här på detta centret så är det väldigt många norrmän som är och handlar. Ja, det är... Du förstår varför? Ja, jag skönner det, för det är mycket billigare. Så det är greit att dra hit och få lite billigare kött än det som är hemma i butiken. Får se vad du har handlat här då. Vad så kött har du köpt då? Jag handlar lite biff. Och så har jag handlat karbonader och lite pålägg och lite oxestek. För den var väldigt billig. Okej, okay, vad är väldigt billig då? Jag syns att 50 kronor kilo var väldigt billigt för oxesteka. Du vet du får oxa då, eller? Ja, jag hoppas i alla fall det. Jag satsar på det. Du får ha hyggelig sällskap då. Ja, tack för det. Ja, så god handeltur. Ja, tack. Ja. Yngve Åsberg, det stedet här är ju bara helt fantastiskt och så stort. Ja, du. Detta är en dröm som har gått i uppfyllelse för mig. Jag startade med gränshandel för snart 25 år sedan. Mm. På den tiden var ju handeln både till norska och svenska sidan, men idag har det blivit lite mer åt svenska sidan till. Och vi öppnade en butik uppe vid gränsen för 5 år sedan och den har blivit alldeles för liten. Så därför satsar vi på den här stora här. Okay. Men du, alltså dina drömmar som du berättar om här, de började kanske när du var liten. Du var margarinunge, som det kallades. Och var med dina föräldrar in i Norge och... Ja, på den tiden fick man ju åka bil och det var stort. För det är rätt många år sedan, det var inte så vanligt. Och då åkte man gärna med för att då fick man ha med 5 kilo extra när man var satt i bilen. Med. Vad var det ni handlade då som var billigare i Norge? Ja, det var ju framförallt margarin då. Men det var även mjöl, bröd, socker. Stefan, kan du bara ge mig honungen där? Och honung, ja, du har, vet du, har du lite rosslig i din hals? Jag har en till. Ja, väl, ja, visst. Jag är innmari glad i honung, det är väldigt gott i te. Ja, det är väldigt gott, det går bra, men det är förkyld också. Ja, vad är det? Det har alltid varit stor aktivitet över gränsen. Ja, speciellt de senaste åren när det har varit åt vårat håll, om vi säger så. Men trodde du att utvecklingen skulle vara så enorm? Nej, det trodde jag inte. Utan den butiken vi byggde för 5 år sedan, den blev ju alldeles för liten efter första året. Yngve, vad är det som driver dig hela tiden genom åren här? Varför håller du på med detta? Ja, det är ju en utmaning. Ja. Men det är ju roligt samtidigt. Ja. Jag har aldrig gjort något, jag kan inget annat. Nej. Du, nu är vi inne i damavdelningen, bara stopp lite, stopp lite. Ja, ja, du ska då ha alla dina... Ja, det luktar gott. Alla dina speciella... Ska vi testa lite? Ja, ska vi göra det? Ska vi göra det? Se här, ska du se. Yngve? Ja, det är personlig service från chefen själv. Så dejligt. Fantastiskt. Härligt. Just det. Du, alltså, nu är det ju så att det är generationsskifte i den här affärsrörelsen. Det är dags att lägga av nu. Ja, ska du luta den tillbaka? Jag har ju tur som jag har söner som tar över detta. Ja. Vad har du fått med dig i kurven din? Ja, det är bara grönsaker än så länge. Jaha, är du ofta här eller? Ja, jag har bott tidigare i Sverige så vi handlar för det mesta i Sverige. Nu är jag norsk då som du hör, men är det många norrmän som är här och handlar, syns du? Ja, det är massor med norrmän som handlar här. Mm. Förstår du varför? Ja, det är harrituren. Det är harrituren, ja, riktigt. Du har fått med dig det? Ja, det är väl alltså er jordbruksminister som inte har huskat att man
kan handla billigare också. Är det något speciellt du är på jakt efter då? Det är kylling då och så är det karbonadedeig och pålägg och sånt som lönar sig för mig att köpa. För det är stor skillnad i pris, ikvant är det där? Jo, det är det. Henrik, du är ny VD. Och när jag står här och tittar ut över de tomma parkeringsplatserna så undrar jag om, är detta bilden av en framtid när norrmännen slutar komma hit och när marknaden är mättad? Vi tror inte att de slutar att komma hit. Även om Norge går med EU och vi båda länder handlar med euro så småningom så kommer det fortsätta att vara handel här. Hur kan du veta det? Vi tror det därför att vi erbjuder ett väldigt bra sortiment och en kvalitet i centret här. Trots att konkurrensen då är hård på andra sidan och även på vår egen sida så kommer vi att lyckas här. Här lägger alltså norrmän igen 400 miljoner, det är estimert nu i år att vi ska göra det. Och för mig som är norsk så måste jag säga att det sticker lite. Det gör det, jag känner det här, att vi faktiskt vi lägger en otroligt mycket pengar i Sverige. Det gör ni, men vi har hälften av våra anställda kommer från Norge. Så på sätt och vis så får du igen det där. Och som företag så investerar vi faktiskt tillbaka in i Norge också. En annan sak som jag tycker är lite problematisk också faktiskt, det är när jag tänker på alla de lanthandlare runt om i norra Bohuslän och Östfold som faktiskt måste bomma igen därför att du och 46 andra köpmän har slagit upp det här jättelika sändet. Är du inte bekymrad över det? Det är klart det är tråkigt, men det är fri konkurrens. Det är, på sätt och vis så är vi lanthandlare också, så som vi gör. Men det är lite social nedrustning, inte minst för äldre människor som kanske inte har bil, som inte orkar ta sig hit. Kommunikationen hit kommer att bli bättre. Vi har nyligen fått en ny hållplats här nere, så bussar kan köra hit. Men ikväll, Henrik, vad gör du av den nya konen din? Ska du spisa någon god mat? Det kommer vi göra. Det blir kycklingfilé ikväll. Köper du den här eller? Den handlar på Maximat. Vad säger du då? Smaklig måltid då. Tack.